Nu tror ni att jag tänker tala om bilar, men jag tänkte faktiskt prata om mat. Kommer ni ihåg hästköttsskandalen som var för några år sedan? Det var många ställen i Europa och olika affärer där man hittade hästkött i förpackningar som skulle vara nötkött och annat. IKEA hade problem med det här bland annat. Man hittade hästkött i köttbullarna på IKEA i Holland och Tyskland och så. Även i Kina hade IKEA ganska mycket verksamhet, 12 restauranger och alla var där åt svenska köttbullar. IKEA blev jätteoroliga för att de skulle tappa kunder, så de gick ut med ett pressmeddelande i Kina och sa: ni kan vara alldeles lugna, det finns inget hästkött i våra köttbullar. Vi vet detta med säkerhet, vi har en fabrik som vi har full kontroll över i nordöstra Kina. Vad hände? Kunderna blev fullkomligt rasande. Kan man säga så här, i Kina de är inte jättenoga med vad det är för typ av kött i maten. De äter det mesta med näringsvärde. Men däremot så blir de väldigt chockade över att köttbullarna var inte gjorda i Sverige. Har man det i åtanke så kan man tänka att ja, det finns en väldigt, väldigt, väldigt stor medelklass i Kina. Närmare bestämt 500-600 miljoner människor, mer än hela Europas befolkning. Som är ganska välbeställda och som är väldigt sugna på att köpa utländska varumärken. Det ser man när man är i Shanghai, man kan köpa Brio, det finns H&M, allt möjligt. Och jag vet inte om det var någon som läste häromdagen att bilmarknaden i USA slog rekord förra året. 17,3 miljoner sålda bilar under 2016. Men det var inte riktigt så mycket uppmärksamhet att Kina, 23 miljoner sålda bilar. Nya bilar, utländska bilar. De räknar med att marknaden i Kina inom 2-3 år är uppe i 30 miljoner bilar. Det finns ett jättesug efter Sverige i Kina kan man säga. Och Geelys grundare, våra ägare, han är en väldigt smart affärsman så han insåg detta tidigt. Gick ut i Europa, köpte först London Taxi, de svarta taxibilarna. Investerade 500 miljoner i ett ny fabriksanläggning i Coventry som öppnar faktiskt här nu i mars. Ett par år senare, Volvo Cars, 2010, så kommer den otäcka kinesen och ska köpa ett svenskt företag, stjäla teknologin och sälja tillbaka det till oss för halva priset. Men det är ju inte riktigt så. Jag tror de flesta som har läst GP insåg hur mycket pengar Volvo Cars görs nu. Och det är för att de säljer i Kina. Hade aldrig gått att sälja så bra om inte verksamheten led här. Då förstår man kanske lite mer varför China Euro Vehicle Technology, det är därför vi ser SEFT, finns här i Göteborg. Anledningen till att vi startade var för att Geely behövde skapa en koncerngemensam plattform för bilarna, en arkitektur till Volvo Cars och till Geely. Och då är det självklart att den ligger i Sverige. Volvos varumärke ska vara svenskt. Geely får jättemycket positiv push av att vi finns i Sverige. Sen gick det här så bra att efter ett halvår när vi hade vuxit till 200 personer ungefär. Då tyckte kineserna att det här går jättebra. Kan inte ni göra 10 bilar också? För vårt varumärke vi tänker ska vara mellan Geely och som heter Lincoln Co. Absolut, tyckte vi. Och helt plötsligt så är vi över 2000 personer. Knappt 3 år senare.